Jag har ju ungefär, jag har jobbat här på Power i 3 år nu. Oj, tre år. Ja, det har gått, ja, faktiskt. Hur känns det? Känns det bra? Ja, men det känns bra. Ja. Och under ungefär 2 år och 364 dagar så har jag någon gång under varje sändning nämnt Åkersberga. Mm, det har du. Och det har gått bra. Ja. Alltså, lyssnare från Åkersberga som har ringt in har liksom så här... Mm. Hej, jag är från Åkersberga. Ja, alltid. Ja. Och folk på stan ibland som är från Åkersberga gillar att komma fram och säga att de är från Åkersberga. Mm. Men är det hotfulla? Nej, bara... det har alltid varit väldigt snällt. Mm. Fram tills igår. Oj, va? Ja. Skämtar du? Ja, jag fick ett riktigt, riktigt mindre snällt meddelande på min Instagram. Okej, då måste vi hänga ut den där jäveln. Nej, men vet du, jag ska inte göra det. Inte? Nej. Men jag kan läsa upp vad han skrev. Det tycker jag. Ja. Du tror du är så jävla bra som bor i stan. Va? Jag bor... Jag har inte sett min lägenhet. Och jag har ingen lägenhet snart. Ja. I alla fall. Kom hit om du vågar så ska jag visa dig hur backen smakar. Oj, ja, hotfullt. Ha, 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 ha. Jag skrattar... Skratar ett te bara. Det går bra. Jag skratar åt dig, din äckliga jävla fitta. Du skämtar? Ja. Nej, men det är ju så här. Alltså, då, det där var ju allvarligt. Ja, och då känner jag att jag på något sätt... Alltså jag fattar inte varför människor ska sitta och klaga på någonting. När man, alltså, man kan inte hoppa på någon som inte man känner. Nej, men alltså, han vill försvara Åkersbergs heder. Jo, men så, då ska väl inte slå ner dig? Eller hota dig sådär? Jo, men jag... kallar dig för saker. Jo. Och då tycker jag att det bara finns en sak att göra. Okej. Okay. Jag har skrivit en låt. Oj, kul. Ja. Har du mycket tid och gör inte ett skit, ta fula Roslagsbanan hit. I vår stad finns där inga diskotek, men vi har ett stort bibliotek. La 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 la. Jag bor i Åkersberga. La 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 la. Jag bor i Åkersberga. Här i staden finns det massa, massa kor. Det luktar härligt där vi bor. Här bjuds det på hembränt du kan svepa när du glider runt i en epa. La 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 la. Jag bor i Åkersberga. La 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 la. Här i Åkersberga. Alla tycker det är konstigt där jag bor. Jag är ihop med min egen bror. La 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 la. Här i Åkersberga. Alla bara klagar på mig varje dag. De säger det är mot vår lag. La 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 la. Här i Åkersberga. Där jag kom igen. La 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 la. Här i Åkersberga. La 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 la. Här i Åkersberga. Tack så mycket. Varsågod.